Ja, då tror jag vi är live nu, va? Ska se här. Härligt. Då så, då skulle jag vilja hälsa välkomna till dagens frukostwebinarium idag så här på fredagsmorgonen. Roligt att ni är här och delar de här 45 minuterna med oss. Vi ska fördjupa oss i kulturskolestatistiken under de här 45 minuterna. Och Kulturskolecentrum anordnar ett antal webbinarier här under hösten. Det här är det andra och det kommer alltså tre till här som ni gärna får hålla utkik efter. Jag heter Fabian Sjö. Jag jobbar som utredare på Kulturrådet. Min största del när jag utreder just på Kulturskolecentrum där jag också då är ansvarig för kulturskolestatistiken. Och jag har jobbat på Kulturrådet i drygt ett år nu. Jag är inte ensam här idag utan jag har även Åsa Lundmark med mig. Vill du presentera dig lite kort, Åsa? Det kan jag absolut göra. Jag heter Åsa Lundmark och jobbar som regional kulturskolesamordnare i Norrbotten sedan 2 år tillbaka. Och jag har verkligen haft nytta av den här statistiken. Den första rapporten kom precis när jag startade, så att det har varit en viktig del av mitt arbete. Bra. Ja, precis. För upplägget här idag, de här 45 minuterna, är då alltså att jag kommer att dra de allra senaste pinfärska siffrorna från en rapport som vi släpper i dagarna. Den lades ut på nätet igår faktiskt, Kulturskolan i siffror för 2020. Sedan kommer Åsa in och berättar om hur hon använder statistiken i hennes arbete på regional och kommunal nivå. Sen kommer jag att demonstrera vår nya webb som också den är pinfärsk. Vi har utvecklat den på lite olika sätt som jag tänkte visa. Och sen så avrundar vi med ett antal frågor som vi hoppas att kunna besvara. Så var fria att ställa frågor i chatten helt enkelt och sen så samlar vi ihop det och försöker svara på dem så mycket vi kan. Hinner vi inte med alla frågor, då kan vi återkomma med svar lite senare. Så ställ frågor och så tar vi en liten frågestund på slutet. Så det är upplägget. Då tänkte jag dra igång den här presentationen av Kulturskolan i siffror. Ska vi köra en PowerPoint på den? Där. Ja, för vi då på Kulturskolecentrum tog över ansvaret för kulturskolestatistiken 2018. Innan så var det Kulturskolerådet som samlade in statistik. Men sen vi har tagit över så har vi utvecklat den här statistiken på ett antal olika sätt, både när det gäller definitioner och också utvecklat kring enkäten och presentation av statistiken och så vidare. Och det här är ett kontinuerligt arbete som vi fortsätter med årligen egentligen. Bland annat så är ju den här nya webben en del i det, till exempel. Och den här statistiken presenteras ju både på nationell, regional och kommunal nivå. Den här Kulturskolan i siffror, den här rapporten, är framförallt fokus på det nationella, den nationella statistiken. Men vi kommer ju komma in på kommunal och regional nivå också här under den här stunden helt enkelt. Ja, och vad är det här för statistik då? Jo, vi gör en årlig insamling av statistik genom att vi skickar ut en enkät till landets alla kommuner. Svarsfrekvensen i våras då, det här är en enkät som går ut varje vår då man då beskriver hur situationen var året innan. Så vi pratar alltså om situationen 2020 i den här rapporten. Svarsfrekvensen var 86% på den enkäten. Något högre än tidigare. Sen får kommunerna också möjlighet att skicka in deltagarlistor med personnummer då till SCB. För det är SCB som vi jobbar med när det gäller den här enkäten. Och SCB tar hand om de här deltagarlistorna och lägger på lite olika register och presenterar tabeller till oss helt enkelt. Där vi då kan titta på deltagarnas ålder, kön, socioekonomisk bakgrund och härkomst och så vidare. Och det var 55% av kommunerna som skickade in en sådan lista. Det var faktiskt lika stor andel som förra året. Så
Och sen så använder vi oss också av SEBs räkenskapssammandrag då, alltså på nätet när vi tittar på hur ekonomin för kommunerna ser ut när det gäller kulturskolan då. Så det är de främsta källorna vi använder oss av i den här studien, eller det som grundar sig i vår statistik helt enkelt. Ja, om vi då börjar med hur många kommuner som faktiskt har kulturskola, så är det 287 kommuner under 2020 enligt vår definition. Det är alltså bara tre kommuner som inte har en sådan kulturskola. Och det var lika många som det var 2019 också. Och av de här kommunerna så har då 92% kommunen som egen huvudman för kulturskoleverksamheten. Resterande 8 är, av dem då är 6% kommuner som delar med en annan aktör. Sen är det 2% där en annan aktör står för huvudmannaskapet men med kommunens finansiering. Och här ser vi också över tid att den här andelen där kommuner är ensamt huvudman har minskat sedan 2011. Så här ser vi en ganska tydlig trend på det. Kulturskoleverksamheten är ju bred som ni känner till. Vi har gjort så att vi delar upp det i den frivilliga verksamheten och i uppdragsverksamheten. Och den frivilliga verksamheten är ju helt enkelt att det är någonting som görs frivilligt och på deltagarnas fritid ofta. Sen finns det också de som spelar under skoltid, men det är i alla fall en frivillig verksamhet. Uppdragsverksamheten sker som det låter på uppdrag. Oftast är det skolan och inte minst grundskolan som är uppdragsgivare då. Och som ni ser här så finns ett antal olika typer av kurser och verksamhet. Och de här långa ämneskurserna, alltså de som är minst 10 gånger, oftast under en hel termin då, det sker i stort sett alla kommuner. 100% står det där och det är en kommun som har sagt att de inte har det, men annars är det resterande då. Korta ämneskurser, alltså upp till 9 gånger, och öppen verksamhet, drop-in-verksamhet, och man får prova på den typen, det sker i hälften av kommunerna. Andra kurser, knappt 4 av 10. Och publika evenemang då, alltså konserter, uppspelningar och så vidare som är för fler än bara närmsta kretsen. Det finns i 62% av kommunerna. Och uppdragsverksamhet är drygt hälften då som används av det. Och här ser vi vissa skillnader jämfört med 2019, framförallt då i öppen verksamhet och publika evenemang men också uppdragsverksamhet. Ganska tydliga minskningar och det är väl inte otänkbart att det är pandemin som har påverkat möjligheten att bedriva den verksamheten helt enkelt för kommunerna. Ja, och sen musikskolorna gick över till kulturskolor så har det ju blivit allt fler ämnen som erbjuds också. Och vi har delat upp alla de här ämnena i, kan säga, 11 olika ämnen och sen har vi då övriga ämnen och dessutom alternativt kurser där flera ämnen ingår. Och som ni ser så dominerar ju musik kraftigt. Vi har delat upp musik i två grupper, dels musik enskilt, alltså när man sjunger eller spelar instrument, och sen musik i grupp i form av orkester, band och kör och så vidare. Och det är ju alla kommuner anger att de erbjuder musik enskilt, och nästan alla då, 94%, erbjuder också musik i grupp. Sen följer dans, teater, drama och bild och form som alla då finns i mer än hälften av kommunerna. Men som ni ser så är det också en del av de här ämnena som bara erbjuds i drygt 10% av kommunerna. Så vi ser ju att det är en ganska stor skillnad i utbud bland de här kommunerna. Så vissa ämnen finns överallt i stort sett, medan vissa då finns bara i runt en tiondel av kommunerna. Riktad verksamhet är en annan sak som kommunerna pysslar med. Alltså att man riktar verksamheten till särskilda målgrupper. Och den målgrupp som kommunerna framförallt riktade verksamheten till 2020 var barn och unga med funktionsnedsättning. Knappt hälften som använde sig av den typen av verksamhet. Socioekonomiskt utsatta barn och unga och barn på landsbygd och glesbygd var knappt en tredjedel av kommunerna som hade riktad verksamhet till. Och nyinvandrare då var det 15% av kommunerna som hade sådan verksamhet till. Och där ser vi framförallt en stor minskning sedan 2018 men också 2019. 2018 var det 36% av kommunerna som hade den typen av riktad verksamhet. Så just den gruppen har minskat rejält. En knapp tredjedel har ingen riktad verksamhet i någon specifik grupp. Men det hindrar ju såklart inte att de här kommunerna ändå har den här typen av
av målgrupper i sin verksamhet, men man har inte en direkt riktad verksamhet mot de här olika typerna av grupper. Ja, vi använder något som kallas för deltagartillfällen för att få en bild av hur vanligt och hur många tillfällen helt enkelt man går i kulturskolan. Det handlar om alltså att man tittar på ett speciellt kurstillfälle och så får kommunerna fylla i hur många personer deltog och sen så summerar man det här helt enkelt under hela året. Och utifrån det då och en sammanställning av det här så var det 5,5 miljoner deltagartillfällen i den frivilliga kulturskoleverksamheten. Och de här 5,5 miljonerna, det är alltså uppräknade värden. För som jag visade så är det ju inte alla som svarar på enkäten och då har vi fått helt enkelt räkna upp de här värdena för att hantera bortfall och så vidare. 1,5 miljon i uppräknade värden var det när det gäller uppdragsverksamheten. Och som ni ser så är det långa kurser framför allt som dominerar väldigt kraftigt. Och man kan säga att de långa kursernas andel av de här deltagartillfällena har också ökat jämfört med 2019 och 2018. Vi ser också en viss minskning i antalet deltagartillfällen jämfört med 2019 och också så. Men det ligger ganska stabilt. Tittar vi på då flickor och pojkar när det gäller de här deltagartillfällena så kan man säga att totalt så utgör flickorna 62% av alla deltagartillfällen jämfört med 38% för pojkarna. Som ni ser här så dominerar ju flickorna överlag i de olika ämnena. Det är bara i foto och filmanimation där killarna är i majoritet. Särskilt stora skillnader finns det då i dans och musikal där det är runt 9 av 10 deltagartillfällen görs av tjejer då, helt enkelt. Och det här ligger ganska stabilt över tid kan vi säga. Ett annat sätt att visa på då vilka kulturskoleverksamheter når är ju att ta framåt ett unika elever. Och vi använder både då den här deltagarlistorna, men så ställer vi också en enkätfråga om antalet unika elever. Och det här bygger då på enkät, eller det här bygger på deltagarlistorna, där vi då räknar upp de här värdena återigen eftersom inte alla har kommit in med sådana listor. Och utifrån de uppräknade värdena så är det 177 000 unika elever då, som går i kulturskolan i åldern 6-19 år. Och ser vi över tid, vi har ju samlat in den här typen av data ett antal år, så kan man säga att det ligger ganska stabilt runt 180 000 i uppräknade värden de senaste åren. Ser vi hur stor andel då av alla 6-19-åringar som går i kulturskolan så ligger det också ganska stabilt på runt 11%. 2020 var det 10,5% då av alla 6-19-åringar som går i kulturskolan. Men man ska ju också vara medveten då om att det bygger på de här deltagarlistorna och deltagarlistorna utgår ju oftast då från långa och väldigt korta ämneskurser. Vi täcker inte in den öppna verksamheten på det sättet eftersom man inte alltid då har deltagarlistor för den typen. Man registrerar inte vilka barn och unga som deltar och eller den delen också. Här ser vi då hur stor andel i olika åldersgrupper som går i kulturskolan utifrån just då de här deltagarlistorna. Det blir väldigt tydligt att det framförallt är i grundskolan som man går på kulturskolan. Särskilt stor andel sker då i mellanstadiet, alltså 9-11-åringar, där nästan 18% går i kulturskolan. Jämför vi kön så ser vi att tjejer dominerar i alla grupper och just bland 9-11-åringar är det 23% av tjejerna som går. Sen sker det en ganska drastisk minskning här från 9-11 på högstadieåldern där det fortfarande är 12% som går i kulturskolan, men sen på gymnasiet så är den andelen nere på 4,6%. Och som ni ser så före grundskolan börjar och efter gymnasiet så är det ju ytterst få som går i kulturskolan när vi tittar på de här andelarna. Men då är det som sagt återigen, det bygger på deltagarlistor och det är framförallt långa ämneskurser som är aktuella där.
Gör vi en beskrivning av hur stor andel av de totala unika eleverna som är tjejer respektive killar, så är det samma andel tjejer som är deltagit i kvällen. Så det är 62% av alla som går i kulturskolan bland 6-19-åringar som är flickor eller kvinnor. Jag nämnde ju den här möjligheten för oss att bryta ner deltagarna på olika bakgrundsvariabler. Och den här figuren visar detta. Alltså hur olika bakgrundsvariabler påverkar deltagandet i kulturskolan. De två lite högre staplarna till höger visar alltså den socioekonomiska bakgrunden utifrån andel med föräldrar med eftergymnasial utbildning. Och det här visar då alltså att av de som går i kulturskolan, den rosa stapeln, så har 80% minst en förälder med eftergymnasial utbildning, jämfört med 60% i riket i sin helhet. Det finns alltså en överrepresentation bland 6-19-åringar då som har högutbildade föräldrar. De övriga staplarna visar då på olika typer av härkomst, så att säga, utländsk bakgrund, utlandsfödda och nyinvandrare. Och här är det tvärtom då. Här är det en underrepresentation då i kulturskolan, de rosa staplarna, jämfört med andelen i riket. Bland annat då andelen med utländsk bakgrund, så finns det 26% av 6-19-åringar har utländsk bakgrund i riket, medan då bara 18-19% går i kulturskolan. Och det här är något som vi vet kulturskolan jobbar med på många olika sätt, men det här ser vi inte några större skillnader. Det händer inte så mycket på den här fronten än så länge enligt vår statistik. Så här finns det väl lite att jobba med. Jag ska avsluta med lite ekonominyheter. Tittar vi då på den totala kostnaden för kulturskolorna som kommunerna lägger i landet, så var den 2,7 miljarder drygt 2020. Och här ser vi en ökning sedan 2011, då var det 2,1 miljarder. Så att det är en viss ökning i det, när vi tittar då på 2020 års priser som vi gör det för att hantera inflationen och sådär. Så ser vi att kostnaden har ökat ganska tydligt under de där åren. När vi bryter ner det på kostnaden per invånare, då, alltså nettokostnaden per invånare, så ligger den på drygt 1600 kronor, 1623 2020. Och här ser vi också en ökning under de här åren som har varit, även om vi tar hänsyn till inflationen. Tittar vi på kulturskolans andel av kommunernas totala ekonomi, alltså kommunernas utgifter, så ligger den stabilt under de åren vi har. Det ligger på knappt 0,5%. Det var 0,47% under 2020. Så det finns en ganska tydlig stabilitet att även om kostnaderna ökar för kulturskolan, så ökar kommunernas andra kostnader i motsvarande utsträckning. Den genomsnittliga elevavgiften tar vi fram genom att titta på de här räkenskapssammandragen. När vi tittar på kommunernas inkomster från taxor och avgifter, och så delar vi det med de här inrapporterade antalet unika elever. Och den genomsnittliga elevavgiften 2020 var 1363 kronor. Här ser vi också en minskning i den genomsnittliga elevavgiften de senaste åren. För att komplettera det här så ställer vi en fråga också om hur många av de kommunerna har en avgiftsfri kulturskola. Och det var ungefär 20 kommuner som svarade på det, att de hade det i den här enkäten, så ungefär 9%. Då ska vi vara medvetna om att alla svarar inte på det, så att det kan ju vara en viss underskattning där. Men det kan vara en förklaring till att vi ser en minskning i den här genomsnittliga elevavgiften. Så ser det ut när det gäller ekonomin. Det finns en ganska stor stabilitet. Vi ser nettokostnaden. Kan vi lägga till att även om vi ser att nettokostnaden har ökat sedan 2011, så ser vi också en liten dipp då. Det har gått ner något de senaste åren också, så vi får se hur den tendensen ser ut här nästa år. Det blir intressant att följa. Det var en kort, snabb sammanfattning av de här senaste siffrorna från 2020. Vi gör den här studien varje år, och
Det sker ju inte några gigantiska förändringar från år till år. Däremot så blir det ju väldigt intressant att följa det här över tid och se vilka tendenser som finns. Har ni frågor, mer frågor kring det här som ni inte hinner med idag, så är mina kontaktuppgifter där som ni ser. Nu tänkte jag ska vi se här och gå ur den här PowerPoint-presentationen och gå över till Åsa och fråga lite hur du jobbar med statistiken. Det är ju intressant att höra. Vi tar ju fram den här statistiken och nu har jag presenterat det här på nationell nivå. Men hur använder du som samordnare den här typen av statistik i din verksamhet? Det vore intressant att höra lite om. Ja, nej men som jag sa tidigare så har det här varit en otroligt viktig del av mitt arbete som regional kulturskolesamordnare. Det har varit en väldigt viktig nyckel till vårt utvecklingsarbete, både regionalt och lokalt för kulturskolorna i Norrbotten. Och också både internt och externt. Det handlar ju om att kommunicera externt vår verksamhet och då har också det här varit superviktigt, inte minst när vi har pratat med politiker och skola till exempel, som är våra viktigaste samarbetspartner, men även civilsamhälle och andra som vi vill närma oss eller som vi redan idag samarbetar med. Och det är ju i stort, jag bryter ju då ner statistiken till både regional och lokal nivå. Och det är också, alltså det som händer internt då, det är ju att kulturskolorna uppfattar jag är, vi är så himla duktiga på att göra. Alltså vi bara gör och vi gör så otroligt, otroligt mycket. Och vi har också, det är en otrolig styrka i det, men det finns också en svaghet och det kan ju vara till exempel att man gör samma år efter år. Och för det går ju så bra och det är ju bra. Allt är ju liksom bra, all kulturutövande för barn och unga. Det är ju jättebra att det sker. Men när man då ser att svart på vitt att i vår kommun så har vi överskott på vissa typer av deltagare och underskott på andra och vi har en överrepresentation av vissa och underrepresentation av andra, så händer det liksom någonting. Att det här gäller, det här är inte bara något de säger på Kulturrådet eller Kulturskolerådet när de hade hand om statistiken, utan det är faktiskt verkligt även i vår kommun. Och jag tänkte visa lite supersnabbt här hur det kan se ut den här. Så här visar jag då för kommunerna i Norrbotten och det här gäller oss. Och som ni ser så är ju våra siffror väldigt likt det Fabian visade. Vi har väldigt mycket instrument, musik, orkestrar. Vi har dans och teater i de flesta. Vi har lite mindre bild och form och andra ämnen. Och sen så bryter jag upp det då i till exempel kommuner som vi ser här med ålder så att vi ser hur man har representation på åldrar. Och det stämmer ju också väl överens, men det blir något annat när man liksom ser här att och när man kan jämföra sig med varann, jaha, ser man här Piteå har väldigt mycket gymnasieverksamhet. Jaha, vad gör ni? Det sätter igång ett samtal skolorna emellan där man hör att ja, men vi vill också försöka nå gymnasieelever. Hur gör ni? Och hur gör Övertorneå för att ha så mycket högstadieelever kvar? Här, jag har gjort en liten annan presentation av det här med över- och underrepresentation av till exempel barn och unga med föräldrar med eftergymnasial utbildning. Allt som är överrepresentation, det är staplar som sticker uppåt och de andra som sticker neråt då, där det finns en underrepresentation, till exempel av barn och unga med utländsk härkomst på något sätt. Och då uppdagades ju snabbt här att men Kiruna, titta, de har ju till och med en liten överrepresentation av unga med utländsk härkomst. Inte då precis med de som nyss har anlänt, nyanlända, men de övriga två grupperna. Hur gör ni?
Och det kommer ju igång väldigt spännande diskussioner faktiskt kring det här när vi kan titta på våra siffror och men även när vi diskuterar och visar det här för politiker och skola. Sen mycket vill ha med när vi väl börjar med statistik. Jag tänkte visa lite snabbt här en annan statistik som vi började efterfråga själv. Och det handlar ju om ungt inflytande och delaktighet. Att vad vill de unga själv? Den här sista som jag tänkte visa precis nu. Det handlar om att vi gjorde en enkät i 4 kommuner. Och nu har vi gjort det i nästan alla. Men det här är en gammal tabell. Eller gammal diagram. Och då visar det sig att okej, det blåa som ni ser, det är vad vi erbjuder idag. Väldigt stor bas på musik och deltagartillfällen. Eller det här var när vi räknade platser. Och sen frågar vi unga, vad vill ni ha? Och då visar det ju sig att det finns, nu är det här olika skalor då, men vi utgick från att vi ger så mycket musik och orkester som man vill ha. Och så vi satte då stapeln för de barn och unga som har sagt att vi vill gärna spela musik. Och det är ju väldigt många som vill det. Och sen satte vi vad de också vill. Och då är det här gråa ser vi då att då finns det en stor, ska man säga, glapp då mellan vad vi erbjuder och vad barn och unga efterfrågar. Och den har ju också varit en viktig del. Men det handlade om att vi började med vår statistik från Kulturrådet och sen skapar vi egen statistik också. Att vi behöver ju mer information om det här. Så, då tänkte jag berätta lite grann om vad det här har lett till. Lite mer hands-on. Men det är liksom så där vi har då börjat. Och det var Kulturrådets statistik och inte minst ekonomistatistiken. För den var vi särskilt intresserade av. Vi tyckte ju att det såg väldigt konstigt ut och vi var väldigt sådär. Ja, men det ser ut som vi är jättedyra. Vad är det egentligen som händer? Och vi har haft väldigt ingående diskussioner med ekonomiavdelningarna på kommunerna. Och på annat sätt liksom tydliggjort vår ekonomi. Och det visade sig att det gömdes ju allt möjligt i kulturskolans ekonomi. Inköp av scenkonst och annat som ska kanske inte ligga på den. Vilket gjorde att det såg dyrare ut. Och det var ju en ganska viktig resa till självförståelse. Som också är en viktig del av det här arbetet. Att vi förstår oss själv genom den här statistiken. För vi upptäcker liksom saker. Oj, det ser ju superkonstigt ut. Vad är det som har hänt? Och det här har ju lett till att jag vet att i våras när vi svarar på den här enkäten för 2020, det som publiceras nu, så var tre kulturskolor i Norrbotten kostnadsfria. Men nu har det rasslat till och det var en start i de här diskussionerna vi förde kring vår ekonomi faktiskt, med kultur eller med kommunerna, våra huvudmän. Och nu är det faktiskt så att sju kommuner är nu kostnadsfri efter årsskiftet, alltså från 2022. Så det har liksom hänt grejer på den resan också. Vi ser en fördubbling av våra uppdragsbeskrivningar. Det var ganska många kulturskolor i Norrbotten som inte hade en uppdragsbeskrivning politiskt. Alltså där politikerna inte egentligen hade någon ambition med kulturskolan utan den bara fanns där. Och vi gör ju bedömningen att vår liksom position som en verksamhet som inte går att lägga ner då stärks om man faktiskt har en uppdragsbeskrivning från politiken. Så det är också ett sånt här resultat som vi har kunnat se där den här statistiken har varit viktig från början. Vi har ju haft mycket dialoger med skolan. För vi är ju en glesbygd eller landsbygd i vart fall. Och där har det ju varit väldigt, väldigt viktigt att visa vad vi gör. Men också att vi vill nå alla barn och unga. Och därför är vårt samarbete med skolan väldigt viktigt. Och då har statistiken varit såklart superviktig. Sen den här sista, där vi själv kompletterade och började fråga mer. Där har ju den resan har ju varit en väldig boom för vår
utveckling i form av att bredda vårt utbud. Så till exempel film och digitala kurser är ju något vi väldigt många kommuner som, och de uppger att det är liksom det här arbetet kring att förstå oss själva och se vad vi är och se vad barn och unga också vill och ta in den aspekten som har gjort att många nu erbjuder jättespännande grejer. Kiruna har till exempel gått till LKAB och fått till stånd en treårig, ett treårigt utvecklings liksom projekt med där man har kunnat nyanställa 2 animatörer till exempel. Helt fantastiskt, otroligt. Och ja, men jag skulle kunna prata om det här. Jag känner att jag har skrivit så otroligt mycket hur det har betytt för oss. Vi har jobbat med psykisk hälsa och där har vi utgått från statistiken, från vad barn och unga vill och kunna erbjuda friskvårdsplatser till exempel för att nå. När vi får en insikt att vi når inte alla elever från socioekonomiskt utsatta eller de som har föräldrar som är jätteduktiga på att fylla i våra krångliga blanketter. Det är mycket som har liksom förbättrats för att sänka trösklar in i vår verksamhet och att nå de som behöver oss på ett annat sätt kanske. Mm. Ja, jag vet inte. Jag tittar på mina papper. Det finns otroligt många exempel här på... Ja, just det, ska jag säga. Det här har ju också gett det kanske är en viktig grej. Samarbete över kommungränser. När man ser då att, ja men shit, vi har ju dans nästan överallt, men inte i de här 3 kommunerna. Men skulle inte vi tillsammans kunna arbeta så... Till exempel har då Haparanda, Övertorneå och Överkalix anställt gemensamt en danspedagog. Och det är också en sån här grej som jag inte tror hade hänt om inte vi hade kunnat visa det som något annat och bara babbla om det och sen se det svart på vitt. Mm. Spännande. Det låter ju fantastiskt tycker jag att kunna använda statistiken. Det är precis det här den är till för också. Jag menar, det är intressant att få en övergripande bild på tendenser men just kunna använda det i den konkreta verksamheten är ju klockrent tänker jag. Så jättespännande att höra. Ser du några så här utmaningar med statistiken? Är det något som har varit klurigt att få folk att förstå eller få folk att lämna in eller har det varit några svårigheter med statistiken? Ja, alltså det är ju klart att man har lite olika ingång i det här. Det här när jag som regional samordnare har verkligen tryckt på hur viktig statistiken är. Då har ju kommuner som kanske har större problem med att lämna in. Till exempel genom att vi är en glesbygd och landsbygd som sagt. Då det är många chefer för kulturskolorna som har jättemånga uppdrag. Man är chef för hela allmänkulturen, för biblioteket och kulturskolan till exempel. Och då kan det ju vara tufft att liksom prioritera tiden som det krävs ändå att lämna in den här. Sen en annan utmaning har ju varit förstås att om man inte har ett digitalt system utan att man sitter med blanketter som någon har fyllt i och alla deltagare finns i en perm. Så man måste göra en handpåläggning med ganska många timmar för att kunna lämna in statistiken när man inte kan bara trycka på en knapp och dra ut den från ett digitalt system. Det är ju en annan utmaning. Men det har ju också gett upphov till att det har utvecklats i den ändan. Att man hör av sig till IT på kommunen och åtminstone skaffar e-blanketter eller ja, men ni vet, e-tjänster eller vad det kan vara. Eller byter administrativt system så att det går enklare. Så att även där ser vi att statistiken har gett upphov till en utveckling, så att säga. Mm. Ja, vad intressant. Ja, precis. Och det är ju såklart en utmaning. Det är ju vi medvetna om att den här enkäten kan upplevas som lite jobbig också. Inte minst om man inte har den digitaliserat så mycket och man ska fylla i deltagartillfällen eller uppskatta utifrån lite mer generellt också, inte bara de långa kurserna och så vidare. Så det är ju ett jobb med det, samtidigt som det är så viktigt att kunna få fram det här. Och det bygger ju på såklart att kommunerna lämnar in uppgifter till oss så vi kan sammanställa det såklart.
Tack så jättemycket Åsa. Hade du något mer att tillägga eller ska vi försöka titta lite på den nya webben här? Vi har 10 minuter kvar ser jag här av webbinariet. Eller var det något du ville tillägga? Nej, jag Nej. känner mig. Man kan kontakta mig. Jag kan lägga in min mejl i chatten om man. Jättebra. Tack för det. Då tänkte jag visa vår nya webb helt enkelt också. Försöka hinna med det. För vi har ju presenterat statistiken tidigare på Kulturskolecentrums webb, men nu under året så har det skett ett utvecklingsarbete för att tydliggöra och göra siffrorna helt enkelt mer lättillgängliga. Så här ser det ut nu, den nya sajten som vi sjösatte igår faktiskt. Här har vi numera då ett antal nyckeltal som man kan välja. Jag kommer alldeles strax att göra det. Nedanför dem så har vi då de olika rapporterna, alltså Kulturskolan i siffror och så vidare. Som ni ser, här ligger den. Så här kan man öppna då i olika, man både kan läsa online och ladda ner en PDF och så vidare. Så finns de tidigare rapporterna där också. Sen har vi även Excel-filer här där vi mer på stora Excel-ark mer detaljerat går igenom då unika elever och vilka ämnen man redovisar och även kulturskoleekonomi och deltagartillfällen. Jag kommer inte öppna dem just nu för det har vi inte riktigt tid med, men gå gärna in och kika där. Där finns det då på kommunal nivå och regional nivå, även nationell nivå. Men det som är nytt särskilt då är de här nyckeltalen som vi presenterar på ett lite annat sätt numera. Det ser ut så här. Uppe i högra hörnet så har vi de här nyckeltalen som man kan välja. Kan börja med antal elever i kulturskolan då till exempel. Så kan man välja olika år här som vi har data för. Och så går man in och väljer då vilket län och vilken kommun man är intresserad av. Om man börjar och till exempel plocka Dalarna, då kan man lägga till bara Dalarna som län eller region. Dyker det upp här. Och utifrån län, i nuläget får man välja län först innan man går in på kommun om man inte vill scrolla 290 kommuner. Det där kommer vi att utveckla vidare under året förhoppningsvis. Det här är ju en sajt som också kommer att utvecklas kontinuerligt. Då kan man lägga till Falun till exempel. Så kommer det här upp då. Olika år kan man välja här, jämför region, kommun. Så till exempel så kan man välja vilket år man vill ha. Så dyker det upp. Och sen så har vi också då utveckling över tid. Då kan vi få tidslinjer här. Så att vi på ett tydligt sätt kan se hur tendenserna ser ut. Och i vissa fall, ni ser att vissa är nere på noll här. Och det här är, man kan hovra här över varje år. Då kan man se också att vilka år det faktiskt saknas uppgifter på. Men vi kan också få liksom ett konkret antal här då. Så det här är inte så dumt, tycker vi då såklart. Vi kan välja andel som går i kulturskolan. På samma sätt här. Kommer de här, då ligger de här kvar då också. Dessutom så kommer riket in som jämförelsepunkt här. Vi har ju inte med det när det gäller antal, för det blir inte så stor mening med att jämföra med hela riket när det gäller antal, men andel är såklart intressant. Sen ska man nollställa valen. Och så kan man fortsätta då om man är intresserad av Blekinge till exempel. Och på det viset så är det. Så kan ni gå in där själva och botanisera. Nu har vi 4 nyckeltal som sagt och tanken är att det här ska bli fler så småningom när vi utvecklar den här ytterligare. Vi har också möjlighet att spara bilden här om man trycker. Och trycker man på mer om nyckeltalet så får man lite mer bakgrundskunskap då. Om var det här måttet kommer ifrån helt enkelt. Och här nere finns också de här rapporterna och Excel-filerna som ni ser. Och min kontakt där nere. Så det här gör förhoppningsvis möjligheten att jämföra
era kommuner och regioner lite enklare, i alla fall på de här fyra nyckeltalen. Sen finns som sagt de här Excel-filerna också om man vill gå in och titta på sin kommun och region eller län. Nu har vi bara 5 minuter kvar, ser jag här, så att vi får väl ta någon snabb fråga, så kanske vi kan återkomma med de här frågorna som har dykt upp om vi har avsändarna här. Vi ska se vad vi har. Just det, hur kan jag få uppgifterna om elever med etnisk bakgrund och socioekonomisk bakgrund för just min kommun? Precis, det kan du få genom just Excel-filerna jag pratade om där. Där finns de variablerna med för varje kommun. Och vår förhoppning är att få in dem också i det här nya systemet också. Det kräver lite mer jobb och det kommer vi att jobba med våra webbutvecklare med helt enkelt. Så de uppgifterna finns. Är nettokostnaden per alla invånare eller skattebetalare? Det är räknat på nettokostnad per 6-19-åringar då. Alltså man tittar på just antalet individer i den här specifika kommunen och så vidare. Det handlar alltså inte i det fallet om elever, utan där har vi antalet individer. Och det är ju mer stabilt, och vet vi att så här många är det faktiskt. Den här genomsnittliga elevavgiften är ju lite mer skakig eftersom den bygger då på hur många individer som kommunerna faktiskt lämnar in till oss. Ställer ni frågor i enkäten gällande vilka åldersgrupper som får delta i kulturskolornas verksamhet? Det är en intressant bakgrundsvariabel. Ja. Det vi ställer frågor om i enkäten där är också med det här med unika elever och hur många av de unika eleverna som är i olika åldersgrupper, om det är 0-5, 6-19, 20-25 och över 25. Och där ser vi att den allra största gruppen är ju 6-19 på samma sätt som jag visade när det gäller deltagarlistorna där. Men det ger i alla fall en bild av lite mer också varierat vad det är för typ av verksamheter som de kommunerna erbjuder helt enkelt. Vi tar en till. Den genomsnittliga avgiften som Fabian visade, 1363, är den baserad på termin eller år? Det ska vara baserat på under hela 2020 helt enkelt. Och finns en förändring i över- och underrepresentation i direkt relation till avgiften? Det är en jätteintressant fråga. Det är typiskt sådana frågor som vi hoppas kunna fördjupa oss lite mer i. Nu finns det väldigt mycket statistik och har vi bara resurser och möjligheter att göra de här fördjupningarna. Jag har massa av idéer vad vi skulle kunna göra, så har vi bara tid och resurser att göra det, så är det en absolut en intressant fråga att fördjupa oss i. Hur tänker ni kring kommunerna har olika målgrupper vad gäller ålder och jämförelser av nyckeltal kopplat till ålder är 6-19 år? Alla har inte 6-åringar med i målgruppen. Nej, så är det ju. Någonstans så behöver vi ju vara ganska konsekventa när vi ställer frågor för att kunna jämföra kommuner med varandra. Men det är ju, finns ju alltid vissa brister i statistik på det sättet att det inte visar exakt hur situationen ser ut i de olika kommunerna för att man har olika målgrupper. Men för att kunna jämföra så behöver vi sätta ett spann helt enkelt där. Jag tror vi får stanna där med frågorna. Kommer in fler så ska vi göra allt för att besvara dem längre fram helt enkelt. Nu är det en minut kvar. Så att jag vill bara tacka så hemskt mycket för att ni var här och lyssnade på oss. Det har varit kul och bra att få dra det här. Jag hoppas att den här kunskapen kommer till nytta, både hur det ser ut för kulturskolan men också det här som Åsa gav exempel på. Alltså hur kan man använda statistiken i den praktiska verksamheten? Så jag säger tack för mig. Tänk på att den här statistiken är viktig och det bygger på att kommunerna lämnar in statistik till oss. Så ha gärna med er det när nästa utskick av enkät och deltagarlistor kommer nästa år. Åsa, vill du lägga till något? Nej.
Nej, men precis. Vi har ju en stor kommunikation kring just den här vikten av att det kommer in. Men jag utgår från att de som lyssnar idag är de good guys som har lämnat in, som har dragit sitt strå till stacken. Men ja, lämna in, det är det viktiga. Ja, det är bra. Okej, bra. Men då så får jag önska en fortsatt bra fredag och en skön helg när det är dags. Och så hoppas jag att vi ses framöver på våra webbinarier. Ha det så bra allihop. Tack Åsa. Vi ses. Tack. Hej då allihop. Hej då.